Efter källsortering återstår inte mycket mer än lite smulor. Av våra sopor så är cirka 80% vatten och vikt och vått papper. Av våra sopor så är cirka 80% utav volymen plast och papper och kartong. Glas och plåtburkar är bara en bråkdel. Kanske 5-10% utav vårt avfall. Nu är gågatan smyckad för turisterna.